Jag vidarebloggar lite grann igen då. Och ja, om vi börjar med träningen som vart, så styrketräningen i förrgår med djupa benböj och mera, de sitter fortfarande som en smäck då i låren. Så det är lite stappligt när man kliver upp på morgonen, men ja, det släpper ju efter några kilometer. Igår vart inte chefen och körde ett preapass trots att semestern har börjat. Och på eftermiddagen så blev det 14 kilometer trailöppning i skogarna bakom huset. Och ja, idag är det midsommarafton. Så att det är lite grann att pyssla med, men det är inga problem. Drar man ut tidigt och kör en, ja, det är en lätt 10 kilometer idag bara. Så det är inga konstigheter, men det här är inte jobbigt. Fortfarande runt med ett dubbelt rus kan man säga. Börja med mitt eget 48 timmar som jag fortfarande surfar på faktiskt. Det känns vansinnigt bra i kroppen och sånt otroligt styrkebesked. Jag fick göra loppet på mitt sätt och att det gick precis som jag ville. Och sen helgen då med Anna och Bornholm. Helt makalöst. Helt sjukt vilken tjej och vilken löpning hon gjorde. Det är som jag önskar, liksom, att fler kunde ha sett det och tittat på facit hur ett 24 timmar ska genomföras. Sen att den lilla lusen sprang förbi mitt 24 timmars pers då, det får jag väl ta då. Får jag trycka till på ett 24 timmars många här istället. Men det är inte nog om vi säger så. I övrigt då så är det ju som sagt semestertider. Helt underbart. Hemma med familjen och käka frukost tillsammans på morgonen och bara ta det lugnt och skönt. Nu är det fint väder idag också, så att det gör ju inget för en gångs skull. Det har inte varit kanon om vi säger så hittills. Så det blir alldeles underbart. Jag och min fru, vi startar ju ett företag här för ett tag sedan tillsammans. Och det går ju över all förväntan faktiskt. Det går jättebra. Det är otroligt roligt att kunna ha en dröm och faktiskt påbörja genomförandet av den. Det är få förunnat och det känns väldigt, väldigt roligt att kunna göra det. Någonting som inte är jättetråkigt heller. Det är ju det här. Ja, jag höll på att glömma. Glöm i sommar på er också. Och så tar du lugnt att dricka nu. Det är lugnt imorgon också.